I Edens lustgård innehar Robin titeln som Adam och Marielle titeln som Eva. Igår anslöt också Nelly för att kämpa om en plats på ön. Tidigare i Robinson fick killarna välja in två nya lagmedlemmar åt tjejlaget. Den som får stanna. Vera! Malin. Det betyder att Paulina som valdes bort, även hon ska ge sig in i konkurrensen om rollen som Eva. Kolla vad mycket att käka. Jag tyckte de här kliade i munnen när man åt dem. De är ju väldigt trådiga de där, men den här roten funkar ju att käka. Man har ju ingen riktigt aning om vad som händer. Men samtidigt så är jag så, jag försöker verkligen njuta av dagen här nu för att jag tycker det är hur underbart som helst. Ja. Vi har det trevligt och just nu känns det bara lugnt och jag trivs. Trivs som det är just nu. Var är dammsugan? Fan är dammsugan? Ja, är dammsugan? Vem är det som har stökat ner i mitt hem? Marielle och jag har klickat jättebra på den korta tiden vi har haft ihop. Men Elsa! Vi är väldigt lika, samma livsfilosofi. Men vi kan bara prata och prata och prata och vi har haft så jäkla kul. Vi har skrattat så att vi har fått ont i magarna. Träningsverk i magen nästan till. Nej! Nelly och jag kommer varandra väldigt nära har vi gjort. Vi klickar nästan redan från början. Superhärlig tjej. Så att, jag hade hoppats på att det var någon annan jag skulle duellera emot. Men nu är det som det är. Och det är bara att köra ändå. Hela situationen känns förvirrad och oklar. Men jag, Marielle och Robin har haft jätteroligt och haft en jättebra tid här. Så att jag önskar faktiskt att alla vi kunde vara ett lag. Nelly lämnade Robinson i örådet och det finns nu två lediga platser kvar i lag 3. Ni har tre tjejer att välja mellan. Den som inte blir vald får omedelbart lämna Robinson. Vera! Malin. Självklart är jag väldigt besviken, men jag hade inte kunnat gjort något annat. Jag gick väl kanske in lite för hårt, men jag känner att varför inte, om du är inne hos killarna och det gäller att gruppera sig och hitta en partner, då ska du väl ändå visa att du vill stå med någon, att du vill spela spelet. Jag är här för att jag, först för att jag är en tävlingsmänniska. Nu liksom går jag på gym och tränar 6 gånger i veckan minst. Liksom. Och jag känner att jag åker inte hit för att bara sitta och sola och få lite tärn. Liksom. Jag är här för att jag vill tävla. Liksom. Det är det jag vill göra. Jag tycker att springa och hämta maten. Någon idiot liksom, som ligger och solar på stranden och vill få lite bränna. Typ. Alltså, jag försöker ju liksom vara den jag är, vara mig själv. Jag tänker inte så smöra för någon. För det lyser igenom och jag är en äkta person. Var det så bra. Hejdå. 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 Det känns tråkigt att jag åkte ut så fort, men samtidigt så vet jag inte vad som väntar nu. Ja, ett dygn här nu då. Reunion. Ja. Hur känns det? Alltså, jag tycker det känns fantastiskt bra att vara här. Ja. Jag önskar att vi kunde vara allihopa i några dagar. Ja, exakt. Team Eden. Ja. Jag vill inte tävla mot dig, Marielle. Det värsta som kan ske är nog att jag och Marielle står i en duell. Det skulle vara så jäkla tråkigt. Hur gärna vill du dra hem det här? Alltså jag vill det här så jäkla, jäkla, jäkla mycket. Jag känner mig långt ifrån klar. Alltså. Jag lägger och tänkt i natt. Har du tänkt? Din vilja att dra hem det här är större än min. Och om du och jag ställs inför en tävling så är det 50-50 vem som vinner. Och jag skulle aldrig vilja, om jag vinner, slå ut dig. Och så får du åka hem när jag vet att din vilja är större än min andra hem där. Så jag lämnar min plats till dig. Du ska dra hem den här skiten. Jag tycker om Nelly jättemycket. Och hon har en vilja av stål. Så att jag skulle inte ge upp eller ge min plats till vem som helst. Utan det är just för att det är Nelly. Fan, chockar. Ni kommer vara så jäkla grymma som team. Och jag känner att din vilja är större än min. Så jag vill fan att du drar hem den här. Det ska vi fan göra, Robin. Ni är grymma. Tack som fan. Jag blir ju självklart jättetacksam och glad. Men samtidigt så är det jättetråkigt. Jag skulle vilja att vi kunde spela ihop. Alla tre. Men det är ju omöjligt här. Det är ju ett spel och en ska ut. Oj! Vem är det? Vem är det där?
Shit. Hallå här. Hej. Vem är det? Det är bra. Är det du spanare? Är det? Precis när jag hade släppt bomben så kom ju en till utmanare. Nu kom Paulina. Så nu är jag Eva och Hanna och Adam. Och Nelly är på besök. Det hade jag inte riktigt förväntat mig. Jag trodde att jag och Nelly skulle duellera idag. Så där blev jag väldigt chockad. Då kändes inte mitt val lika självklart längre. Gjorde det inte. Vad tror ni? Det är mat eller tävling? Mat, hoppas jag. När jag läste brevet så jag blev chockad. Det är fel hur den blir. Drömmen hade ju varit att typ bli soldat eller någonting. Det är så? Ja. Men jag vet ju att han tänker på sig också. Så. Vi får se vad det blir. Spännande hörni. Ja. Vad tror ni? Ingen aning alltså. Det är så här länge jag blir nervös. Nu får jag inte många. Adam och Eva, ni har nu ytterligare fått den nya stedens lustgård. Jag vill att du, Adam, väljer en av gästerna som kommer få utmana Eva i en kommande duell. Den du inte väljer får lämna Edens lustgård och Robinson innan dagen är slut. Jag måste välja någon som ska utmana Marre. Och en som får åka. Fan vad tufft det var. Sjukt. Det var inget kul brev. När jag läste brevet så jag blev chockad. Då blev inte mitt val lika klart, kände jag. Jag hade tänkt att ge Eva-rollen till Nelly. Men jag vet inte. Det var inte riktigt så jag hade tänkt att det skulle vara. Vad känner du nu? Du är ett stort beslut. Det här vill jag nog tänka på ett tag, känner jag. Jag kommer ta ett beslut nu ikväll. Lite oklart nu hur Marielle pratade med oss om att hon ville lämna. Mm. Hon har inte bestämt henne igen. Och oavsett vad det blir, en måste lämna och en måste utmana Marielle. Och det blir ju du eller hon. Ja. Och Marielle vill ju inte utmana med dig. Nej. Så hur den blir, så att då, antingen måste hon lämna Robinson och du måste duellera. Eller så måste du lämna och hon duellera. Mm. Så det är fel hur den blir. Så ja, vi har dem på oss och reda ut där. Vi pratar med Marielle lite. Ja, ja. Vi är här av typ samma anledning allihop. Mm. Så alla är sugna på att jag kom back dit. Ja. Till de andra lägren. Ja. Det enda skillnaden som känns mellan mig och er, det är väl att jag har aldrig fått en chans. Nej, precis. Jag har ju alltid fått en chans. Jag har ju bara slussats överallt, typ, känns det som. Ja, exakt. Nu blir vi hitskickade liksom. Mm. Och ditskickade. Om du skulle beskriva Paulina, vem är hon? Jag gillar att alltid vara aktiv och alltid göra saker. Mm. Sen är jag en tjej också som, jag ser kanske väldigt mjuk ut på utsidan, men min bästa kompis, hon hoppar in i militären och det är väl någonting jag också vill göra. Mm. Drömmen hade ju varit att typ bli soldat eller någonting. Det är så? Ja, men det syns ju inte på utsidan, det är så dumt, det är så jäkla dumt. Mitt första intryck av Pauline var att hon var väldigt hård. När man skrapar lite på ytan så inser man att den är fortfarande hård, men hon är ganska trevlig också. Så att jag har fått ett ganska bra intryck, hon verkar mentalt väldigt, väldigt stark. Och hon här har samma linje som mig för att tävla. Jag vet ju att han tänker ju starkt. Liksom. Han tänker på sig också. Så. Ja. Om man skulle säga att du får åka. Jag vet att det är svårt, men vad tror du? Ja. Hur skulle du känna? Vad tror du? Skulle du bli besviken? Det är klart att jag skulle bli jättebesviken. Ja. Alltså man känner ju, det är ju först nu jag känner att man börjar känna att man... Man landar i allt, eller? Nej, men att man lever Robinson-livet, att man jagar sin mat, men att man letar sin mat och för att överleva. Att man känner sig, alltså naglarna är skitiga, man är skitiga, man har skrapsår, det är nu man känner Robinson, vad fan. Mm. Så nu bränner maten fast här.
Så jag är inte redo för att lämna än, men nej. Så det självklart skulle vara en besvikelse. Men samtidigt är jag så jäkla glad att jag har fått vart här med er. För att ni har varit helt fantastiska och det här stället är helt fantastiskt. Jag älskar det här. Det skulle ju inte vara ett... Det skulle ju vara ett bra avslut så att säga på resan. Men jag känner mig långt ifrån klar. Långt ifrån klar. Jag vet inte riktigt hur han tänker nu. För att om Marielle bestämmer sig för att vara kvar. Då kanske han vill att Marielle ska möta Paulina i en duell. Så då kan han kan ju skicka hem mig till Sverige. Så vi får se vad det blir. Det blir spännande. Den är fortfarande hård. Jag tror att den blir mjuk ju längre och längre. Mm, vad gott. Är det det på riktigt? Smakar skit. Nej. Hela den här situationen känns väldigt konstig för att jag fick ett beslut som jag inte vill ta. Paulina och Nelly är helt skilda människor. Nelly är ganska soft att hänga med, ganska rolig, skrattar mycket. Pauline är här är mer en tävlingsmänniska, tror jag. Så det blir ett svårt beslut. Och hur Marielle tänker nu vet jag inte. Jag har frågat men jag får inga svar. Så det är ett stort frågetecken hela dagen idag. Jag funderar nu under dagen här. Och jag fick ett beslut av att en skulle stanna och en skulle lämna tävlingen. Och... Innan du tar ditt beslut, Robin, så är det någonting jag vill säga. Jag har tänkt hela dagen och jag känner att jag står fast för mitt beslut. Därför överlåter jag den här till dig. Yes. Så får du och tjejerna duellera sen om vem som ska beva. Nelly, jag gör det här för att jag vet hur gärna du vill här. Att du är motiverad till tusen. Då vill jag stål, du har ett hjärta av guld. Du är helt fantastisk som människa. Och jag hoppas du rör hem där. Kör hårt. Du är bäst. Oj. Det kändes inte rätt ifall om jag skulle stanna och så skulle Robin behöva välja. Utan jag vill ge den här chansen till Nelly. Det är hon värd. Yo. Lo. Ha det så bra nu. Tack för allt. Tack snälla och kör hårt. Det ska jag. Mm. Och du, trevligt att träffas. Lycka till. Lycka till. Ni är bäst. Bra. Du är bäst. Sköt om det nu. Hejdå. Hejdå. Det har varit en riktig upplevelse med tiden här. Det har varit helt fantastiskt att träffa alla människor och bo här på ön. Och jättehäftigt att få dela det med Robin och Nelly nu i slutändan. Jag kanske inte hittar kärleken här på ön, men i alla fall hittat en vän för livet. Det känns helt fantastiskt. Slapp jag ta mitt beslut. Marielle ta sitt. Det känns väldigt kluvet för att jag tycker om Marielle hur mycket som helst och jag vill ju att hon ska vara kvar här. Samtidigt så vill jag inte duellera mot henne. Så på sätt och vis så känns det ganska skönt att få duellera mot en tjej som jag inte känner så bra. Ja. Nu får jag då äntligen chansen till att tävla. Och det är en utmaning och det var ju det jag ville. Nu får ni båda tävla, jag tycker det känns skitbra. Jag tycker på riktigt det. Jag tycker det känns så. Det var det jag ville att ni skulle göra. Att slippa ta ett beslut känns väldigt skönt. Egentligen hade det varit 50-50. Men jag vill fortfarande ha den bästa tävlingsmänniskan med mig. Och det är det som jag hade velat gått på. Nu vet inte jag vem av dem som är bäst. Och det är upp till dem nu. Imorgon fortsätter Robinson-äventyret i 7:an. Där får tjejerna ytterligare en deltagare. Fan, en till. You're going down, bitch. Och hos killarna finns det motsättningar som kan bli kostsamma för laget. Det finns några grabbar här som inte vill vinna idag. I Edens lustgård ställs Nelly och Paulina mot varandra. Lite stressad, men det är ju tävling så det är liksom... Det är det man är här för. De möts i en kamp där förloraren tvingas att lämna tävlingen. Se den spännande fortsättningen här på TV4 Play.